12.52 Biobo förenklar uttrycket n genom x, 1 genom x. Oj. Där. 1 genom x adderar, alltså trär med x adderar 1 genom 2x. Pi gör det den här som ni ser här nu och Bo gör det den här. Båda gör fel. Vilka fel gör de? Innan vi analyserar så kanske det är bra om vi kan hitta det själv. Så har vi 2x här, vi har x här, det vill säga vi ska förlänga den här med 2. Så har vi 2, så subtraherar med x är därmed 1 genom 2x. Så har vi 2, så subtraherar med x är därmed, subtraherar med, även jag gör fel också. Oj, 2, så subtraherar med x, subtraherar med 2. Med 1. Aj, aj. Sen på eftermiddagen. Sen på eftermiddagen nu. Så. Hoppas att ni förstår. Så har vi 1 som tar med x. Dividerar med 2x. Eller genom 2x. Det är den som vi gjorde. Vad gjorde vi för fel då? Och det gjorde han. Det gjorde han lika. Som vi gjorde här. Och där är felet. Där är felet. Det måste vara negativ 1. Vad gjorde Bo då? Va? Aha, han förlängde 2x. Det kan man inte göra. Du har redan 2x. 2x. Och han har förlängt 2x där men inte 2x här. Och det här är fel redan direkt. Och det är mgn, det är inte bra. Där är fel redan. Mgn är fel redan. Mgn är 2x. Aha. Han gjorde det som man skulle lösa ekvationen med det. Ja, åtminstone pi är bara där som är fel. Men den här är nästan hela är fel.